De fem pensionärerna dömdes igår till fängelse upp till 6 år för kidnappningen. Ytterligare 2 fick villkorliga domar. De kidnappade sin bankman efter att ha förlorat sina besparingar på motsvarande 25 miljoner kronor. Det var i juni förra året som den 56-årige bankmannen kidnappades utanför sitt hem. Den 74-årige ledaren för pensionärsligan band och satte munkavle på honom. Sen slängdes han i bagageluckan på en bil och kördes 50 mil till en stad i Bayern. Där hölls 56-åringen fången i en källare i flera dagar medan pensionärsgänget tvingade honom att göra överföringar. I samband med överföringarna lyckades 56-åringen smuggla ut ett meddelande och polisens insatsstyrka lyckades sedan frita honom. Han hade försökt fly vid ett tidigare tillfälle, men det slutade med slagsmål och 2 brutna revben. Wissen Sie was, es ist so, das Verhältnis mit dem Herrn Ambon über viele Jahre war ein gewisses freundschaftliches Verhältnis. Und aus dem Grund habe ich auch ein inneres Bedürfnis gehabt, mich zu entschuldigen bei ihm, denn das, was ich gemacht habe, ist ja ungewöhnlich gewesen.